God morgon en sån härlig dag som den här. Alltså klockan är 10, solen lyser och jag är på väg till bilen. För idag så ska jag på bröllop. Det här är mitt första bröllop som vuxen. Jag har varit på ett bröllop när jag var pytteliten. Alltså jag var typ 2, 3. Så att det är ingenting jag kommer ihåg, och det var mina föräldrars bröllop. Men nu är det min morbrors tur. Det ska bli så roligt, jag är så jävla taggad. Jag är lite stressad nu för att jag ska vara hos min... Åh gud, det här låter jättekonstigt. Hos min make-up-artist. Nej, men jag ska till en make-up-artist nu klockan 10. Och klockan är typ 10. Alltså 10:10 tror jag den är. Ja, 09:47. Så jag knatar mobilen, så åker vi dit. Det här är första gången jag är hos henne. Men jag har hört så mycket bra om henne. Så att jag bara, jag vill ha mitt smink av dig. Hon bara, vi läser det. Oj, hallå, var står min bil? Och jag kommer känna mig så himla fin. Alltså, åh, jag är så glad. Rasmus är tyvärr inte här. För jag vet att alla kommer, vart är han? Han är och kör SM. Ni vet, det är ju mycket cross hela tiden. Och den här helgen så var det cross som vanligt. Och tyvärr, när man kör på den nivån han gör, så kan man inte välja längre om man vill skippa eller inte. Okej, nu kan jag vara lugn. Hon skrev, ville vara på plats 10:30. Behöver springa och köpa eyeliner. Insåg att min torkat. Ja, men det var skönt, för att jag ska spela in så här transformation TikToks också. Och det har jag inte hunnit än. Så hade hon inte skrivit det här, då hade jag alltså fått panikens panik. Och det är inte kul. Jag sov hemma i natt. Alltså, men normalisera att man åker hem och sover hos sina föräldrar eller när ens partner är borta. För att alltså, det är vad jag gör varenda gång. Men så är det. Så 10:30, gud vad skönt. Oh, nu kan jag åka om typ en kvart och ta det lugnt och inte behöva gasa. Och sen inte göra någon transformation alls. Det hade varit jätteroligt. By the way, jag gjorde lash lift igår hos Diana, my lovey. Alltså... jag har ingen mascara nu. Och det är så fint. Hon är så bra. Jag gjorde också brow lift. Och jag vet inte. Antingen kommer makeup-artisten bara, ja, perfekt. Eller så kommer hon bara, vad håller du på med? För att jag har gjort lash och brow lift. För det kanske sabbar eller gör hennes smink ännu bättre. Jag vet faktiskt inte. Jag är lite nervös över det. Men jag är så nöjd över min lash lift. Diana är ett jävla geni. Och min brow lift. Alltså det är så naturligt. Och... mm. I love it. Nu har jag gjort mina TikToks jag bubblar om. Och klockan är 10:17. Jag ställde mig i närheten. Och det är liksom typ 5 minuter igång. Om ens det, alltså typ 1 minut. Jag har aldrig varit hos någon som sminkar mig förut. Men alltså jag är jättetaggad på det här. Jag har sett hennes Instagram. Och hon är alltså otroligt duktig på det här. Och hon vet vad hon håller på med. Här, makeup_Stockholm heter hon. Ni kan ju bara kolla på hennes liksom bilder här. Ser ni hur duktig hon är? Helt jävla sinnessjukt. Alltså det är så mycket pollen ute att min bil är typ gul. Alltså hela här. Så jävla snuskigt. Och det är ingen idé att tvätta den, för den blir lika skitig direkt liksom. Men jag går in nu, klockan är typ 25. Så ska jag bara hitta rätt också. Skönt med hiss. Det önskar man att man själv hade. Kolla, tidsoptimisten är i tid. Så nu ska jag bli snygg. Alltså jag är så taggad på det här, ni fattar inte. Säg hej då till den här Mirabelle, för hon kommer att säga helt ny. Jag glömde filma för att jag hade så jävla kul med henne. Alltså världens finaste människa. Men nu ska vi se vad de säger. Fin. Tycker du? Ja, jättefin. Ser du? Jag ser som en docka. Ja, jättefin. Hey. Oj! Fin. Ser du? Ja, ser du. Ser du hur jag ser ut? Vad var det något problem? Ser du fint det? Ja, det var det jag tänkte. Ja, jag ser. Jättefint. Jag tror att det var något problem. Nej! Jag ser så vibrant. Ja. Fin va? Ja. Det är det som jag. Men. Förlåt. Vem fuck är det här? Alltså jag känner inte igen mig själv. Alltså man kan sminka en person så snyggt. Det är helt sinnessjukt. Alltså så här snygg kommer jag aldrig känna mig igen. Alltså ser ni på mig? What the fuck? Jag är chock. Alltså jag är i chock. Och sen har jag fixat håret nu. Klänningen är på. Den här har jag visat er. Sen har jag klackskor, ett par vita och även en kofta ifall det blir kallt, för att temat är blått och grönt, så jag tar den här blåa koftan. Jag är så snygg. Alltså jag är så snygg. Alltså jag, den här dagen kommer jag bara hybris. Jag får fan ta vara på det, för det är den enda dagen ever in my life det här händer. Nej men herregud. Alltså till student, bal, om ni ska på bröllop, brud och vara brud, alltså och gifta sig liksom eller någonting. Ni har makeup_Stockholm. Hon är, alltså det är den bästa. Jag kan inte tro på en sekund att det finns någon som är bättre än vad hon är. Här har vi Instagramen, alltså nu, gå in nu. Åh, alltså, åh, det är så sjukt. Klockan är bara 12:30 och jag ska lämna hundarna
till en hundvakt som jag känner, eller en av mina kompisar, ska få vakta dem. Till ungefär 00 kommer vi tillbaka, så att det är några timmar. Förhoppningsvis går allting bra och jag har ju ingen väska. Jag har en påse, man var snyggt. Men jag tänker, jag har ju sovit här. Det här är mitt gamla rum, det är ett kontor nu. Så där bak har jag sovit. Sängen står liksom här för att de vet att jag kommer komma tillbaka och bara hej, hej, får jag sova här? Rasmus är inte hemma. Så jag tänker att jag ska fixa ordning det där nu, så att inte mamma behöver göra det sen. Jag har ju också ett par sneakers med mig som jag kommer ha senare, när man inte pallar klacka längre. Så har jag att jag och Elvira ska dansa. Vi ska dansa på det här bröllopet. Alltså vi har övat den här koreografin och allting med bruden. Jag är så nervös och jag ska ha klackskor på mig liksom. Dansen sitter, jag kan den utan till och sådär. Och ni vet vilken det är, den här calm down, calm down. Ja, den. Så jag hoppas att det går vägen och att vi sätter koreografin bara prick så. Så ingen vet att vi ska dansa förutom vi. Dags att åka med Bonnie och Flur till Nelly. Och hon är världens hundmänniska, precis som jag. Så att jag tvekar inte en sekund på att det här kommer att gå bra. Men Flur och Bonnie är ju ganska oroliga utan mamma. Det är därför jag åker nu och lämnar dem ensam liksom. Det kommer ändå bli ett tjohej, fast det är bara jag. Men till mamma är de liksom ännu mer. Så att det gäller att göra det här smart. Så jag åker till henne och lämnar över dem. Och sen åker mamma och pappa och Elvira dit där jag är, alltså där hon bor. Och så kommer Elvira in i min bil, mamma och pappa hämtar Amanda och Olle och sen åker de och jag och Elvira åker. Jag är så taggad, jag vet inte vad man ska förvänta sig eller någonting. Så att det blir jävligt roligt det här och det blir jättekul att ha det här som ett minne också. Att liksom få den här möjligheten att kunna filma allt och ha det som minne. Alltså nej, det är, ja, älskar det. Kan jag kolla tillbaka och bara så här snygg var jag då. Kommer aldrig ske igen. Alltså ni fattar inte, jag sitter och bara. Alltså jag är så snygg. Jag är så snygg! Bonnie kollar på mig med en extremt dömande blick just nu. Men det här kommer gå jättebra. Ni är så duktiga bovar och vi får göra det så odramatiskt som möjligt. Hon bara så här, lämna över, så hejdå. Nu är jag framme. Det kommer gå jättebra, Bonnie. Ja, inte kolla på mig så där. Nej. Så är hon bara blänger. Hon är lite åksjuk, men hon älskar det. Då tankar vi lite för att jag insåg att jag inte hade någon tank och inget kort. Det var ju bra. Men mamma kom hit, räddade den i nöden. Och jag är tofflig på mig, men det ska jag ändra. Kolla tjejen! Alltså, hur snygg. Matchande klänningar, matchande, båda vita klätskor. Yep. Båda är snygga som fan. Alltså, nu är jag taggad. Va? Inte dogsen. Nej, de här ska jag inte vara på. Mm. Varsågod, min dam. Äh. Miran har blivit beroende av energidrycka, va? Bara Red Bull. Vi har anlänt, jag ska byta. Oj, det kommer en fucking buss. Va? Jag ska byta till mina klackskor nu för att jag kan inte ha tofflor liksom, vad snyggt. Mamma och de kommer snart, vi väntar in dem tänker vi. Kolla, kommer vi köra bussen. Och här är det. Se vad fint, alltså ni kunde sätta vid ängen, jag ska filma sen. Okej, okay, hej hej. Bilder är tagna och vi är hyfsat nöjda. Vi kommer ta hur mycket bilder som helst idag. Hur känner du inför att dansa? Nervöst. Det får väl gå som det går, men vi har ju övat och grejat. Det lär gå bra. Jag känner det nu att de här skorna kommer ge mig skavsår. De är snygga, så det spelar ingen roll. Så här ska jag stå ikväll. Nej. Men vi väntar in mamma och de fortfarande. Just nu är det väldigt bra väder, så vi hoppas att det håller i sig. Vi har kommit in i slottet. Det är verkligen ett slott. Men här går. Ja, men samma sak. Nej, det är inte alls samma sak. Kolla vad fint. Bra, vi Olle. Jag och Olle ska öva lite nu inför dansen. Alltså jag och A. Det var ju inte det lättaste med klackar. Nej. Alltså det här lät så. Ja, det där var inte svårt. Alltså när ja. Klockan är by the way 2. Alltså jag är så hungrig. Och alltså de har mat här, men det är inte vår mat, utan det är något annat sällskap som tydligen har bokat. Jag menar, och jag var så hungrig, eller jag är så hungrig. Och de bara nej, den här får inte ni ta. Man bara här. Och det var så här, tunnbrödsrulle, vattenmelon. Alltså fuck off. Jag sa nyss att vi var vrålhungriga. Vad händer? Jo, en av servitriserna kommer upp och han bara ja, ni var ju så hungriga så här, de ska inte ha det här. Så vi får det. Vill du pepparrot? Mm. Alltså det var någon guacamole i den andra. Nu är jag nog en liten bakelse kvar. Han var så gullig. Mm. Jättegod. Han kommer bli vatten nu också alltså. Ew, varför äter du så här? Fuck vill. Han förtjänar det bästa. Han var så jävla god. Oh my god. Jag och Viran glassar i solen medan de andra är i skuggan av någon anledning. Vi inväntar att ceremonin ska börja. Klockan är 3:30. Folk har börjat rulla in. Jag tror alla är här. Vi får nog en förvarning när vi ska sätta oss.
här nere. Och då är det där man sitter. Toastmastern har sagt gå och sätt er. Här ska vi sitta. Då kör vi. Oh my god. Wow, vilken prinsessa. Vi tog längst fram. Här kommer de stå. Nej, det är den bästa platsen. Här är schemat också. Så gulligt. En liten påse. Alltså den här fucking slipsen är så jävla hög. Det här är tydligen det man kastar på brudparet. Och vi ser Victor nu. Alltså morbror som ska gifta sig. Ja, nu känns det bra. Inget alkoholfritt för dig inte? Nej, allt ska ner. Annars är vi dyngrak. Dansa solo. Jag behöver bara den här, så ni är dyngrak. Vi puttar in den i ringen. Ja, Amanda får dansa. Fan, eller? Skål allesammans och tack för att du kom. Skål! Grattis! Ja. Någon börjar få skavsår. Jag har ont där och här. Jag har en filt för jag fryser. Och Elvira har ont överallt. Men kolla vad de har hyrt in. Det är såhär, my selfie. Åh gud, kolla. Det står ju tryck här. Så bara, hej hej. Är ni beredda då? Ska jag trycka eller? Ja. Den kommer räkna ner tror jag. Okej. Oh my god. Oj, fan vad det blåste. Bröllopsboken. Så ska man ta en bild med en polaroidkamera och lägga in. Så jag och Elvira ska ta nu. Men hallå. Och Elvira har kommit på en bra mening här. Ska vi se om min engelska håller. Nej, kan du läsa? Nej, men fan. Vi kommer säkert inte ens få plats med det här för det är jättelångt. Men det står: love is like a cake. For it to be really yummy, yummy. Alltså ni hör ju min engelska, vad bra. You need great ingredients. Which you have, I wish you the best and enjoy the cake, especially you, Victor. Congrats, Elvira och Bella. Ska vi ta en snygg bild på polaroidkameran? Alltså jag vill verkligen ha en sån. Men ni ser, vi har tre men, eller så här, rader att skriva på. Där är också lite presenter och fint. Sen står det också, please take a candle. Gud vad gulligt. Då har vi det klart, fick precis plats. Och nu är det bara bilden kvar. Wow. Varför händer ingenting? Sätt den. Okej. Nu då? Nu ska vi stå så här i en kvart. Varför är den helt vit? Någonting borde synas. Ja, jag vet. Vad fan. Den börjar komma fram lite grann. Oh my god, den var jättebra, ja, tror jag. Ja, men jalla. Och vi ser vad mamma tycker. Oj! Nu är det mamsen och Amandas tur då. Oh my god, den blev jättebra. Insta-material. I'm in the corner. Är ni redo? Ja. Fortsätt bara le för det kan ta tid. 1, 2, 3. Är ni taggade och ser resultatet? Ja. Yeah. Ja, mamma har en dansshow. Det tar en stund. Kolla, nu börjar det komma fram något. Jag vet inte om den är upp och ner. Jo, så. Åh, jäklar. Mamma sa att det var så här. Man tog alla bilder för rutin. Om den är bra så kommer jag snor. Nej. Är du nöjd? Jag är faktiskt fett nöjd. Bra, Bella. Då har vi middag på gång.
Här sitter vi alla. Eller alla, det är bara vi än så länge. Hela familjen sitter uppradat så här. 1, 2, 3, 4. Och klockan är 18. Nu behövs middag. Mitt hår är kaos. Mitt smink är skitbra. Who's most likely to stay up all night talking? Sorry! Who's most likely to make a scene in public? Who's most likely to want a big family? Hur skönt ska det bli att byta skor nu? Skit skönt, jag är med lite små strimpor. Oh my god, jag måste ta på mig en kofta. Det är inte varmt när solen har gått ner alltså. Alltså jag har så ont, men jag tror att det bara är en liten grej här. Jag har fått skavsår här. Ja, helvete, jag har också skavsår. Vi har nu ätit middag, förrätt, varmrätt, efterrätt. Det var jättegott och vi har ätit tårta. Och nu ska jag hålla vidare fucking dansa. Vi gick in på toan och panikövade för vi har panik. Alltså det känns i min mage. Alltså det gör ont alltså, i min mage. Nervös. Jag ser en skräck. Ja, för att jag är så nervös. Jag tar med de här tofflorna. Jag kommer dansa med de här som jag har. För det är snyggare. Ska du dansa med min kofta? Nej, den kommer jag fan ta av. Men vi måste in för att alltså, jag fryser fan rövhål av mig. Och nu kommer det vara DJ och så hela köret där borta. Men fy fan, sluta. Så kommer jag vidare och bara fuck off, ni kommer få se hur det här ser ut. Om vi inte är helt totalt följda, då kommer jag aldrig ha med det. Men håll era tummar för oss nu. För att nu är vi nervösa kan jag säga. Det var så jävla roligt. Alltså fan vad kul det var. Det är så roligt att festa med äldre, jag älskar det. Och nu har jag skjutsat hem Ola Amanda och jag har hämtat upp Hanna för jag tycker fan inte vara själv. Och vi ska på match imorgon. Fast heja på olika lag. Men vi åker tillsammans i alla fall. Och sminket. Så bra. Och nu har jag haft på det i typ 12 timmar eller vad det blir. Klockan är typ 00:30. Så jag säger godnatt här och stort grattis till Täs och Viktor Lundgren. Alltså hur sjukt. Ni är bäst. Tack för den här otroliga upplevelsen. Jag kommer aldrig någonsin glömma det här. Puss och kram.